Hej allihopa! Jag på onsdag åker till Öland och tänkte då om ni ville att jag skulle göra en pockvideo. Så att jag tänkte göra den imorgon i så fall. Och då kommer jag göra den på typ eftermiddagen eller något. För på förmiddagen eller så på dagen så ska jag åka och hälsa på fighter i sommarhagen lite fort. Och sen så ska jag även följa med mamma och dem och handla lite grejer och så till resan. Men vill ni se en pakkvideo så kommentera. Så kommer jag göra den imorgon eftermiddag eller kväll. Så ja, och den kommer då vara i tre delar. En med då alla kläder och så. Och en del med min necessär och en del med handbagage. Så vill ni se det så skriv jag i kommentarsfältet så kommer det komma upp tre videos imorgon med min packning. Men ni får ha det så bra så hörs vi. Hej då!